Och så ska vi välkomna från Karlstad. Vi får väl säga så att ni kommer från Karlstad, va? Ja, ja. Ja, det gör vi. Ja. Mamma Kim till Crank It Up. Mm. Säger man förresten Mamma Kim? Mamma Kim. Mamma Kim. Mamma Kim. Mamma Kim. Men det är i Värmland är många som säger Mamma Kim. Mm. Ja, just det. Mamma Kim. Man sa ramla in i den. Ja, men det kommer alltså från en Aerosmith-låt. Mm. Precis. Ja. Alltså det finns, historien bakom det här är väldigt korkad, men ja. Vi ville ha ett namn som var tre stavelser så att vi kunde få den här shout-effekten, Mamma Kim. Jaha! Och så kom vi på det där i en krogkö när vi skulle starta det bandet och ja, vi var ju fulla så vi sa ju jättebra direkt och sen har det hängt på. Så köpte ni det så här bara. Ja. Men tror du inte att det är så oftast med de grejerna som kommer direkt? De är oftast bäst, är det inte det? När man känner att det sitter i magen liksom. Ja, alltså ett bandnamn är ju så fruktansvärt irrelevant också. Alltså det spelar ju egentligen ingen roll vad man heter. Jo! Det låter schysst. Ja, det ska låta schysst. Men det jag tror att det är skitviktigt vad man heter. Ja, men är det viktigt att det är coolt? Alltså Guns N' Roses egentligen. Pistoler och rosor. Mm. Corn. Majs. Ja. Men har du rätt i? Det blir vad man lägger i det själv kanske. Precis, sen. Vad man är för band. Liksom. Det rätt det. Ja. Kan bli sån här reklam. Sen finns det ju undantag. Världens bästa bandnamn. Kiss. Ja. För att ni kör ju inte sminkat eller något sånt där. Utan här är ju extremt avklätt skulle jag säga istället. Mm. Det är lite coolt. Är ni liksom inne lite på sex and drugs and rock and roll temat eller? Ja, det får man säga. Alltså vi kör ju rock and roll grejen så fullt ut som vi bara som vi tycker att rock and roll ska vara liksom. Mm. Sen jo, men sen är det alltså om vi ska ha tillåtelse och sjunga om brudar och såna grejer, då måste ju vi exploatera oss själva på samma sätt. Ja. Det är inte okej idag. Nej. Och om man tittar på det här, det är vi som är slamporna. Ja. På något sätt. Det är aha, the bitches. Ja. Ja, jag har inga problem med att vara en slampa alltså. Det är lite ovan för mig för att jag träffar rätt mycket band och det är väldigt sällan som basisten pratar så här så mycket kan jag säga. Okej. Okay. Det brukar vara trummisen. Och mycket möjligtvis sångare. Det ska man helst undvika att låta trummisen. Det var därför vi... Ja, stänga av micken och bort med ödren alltså. Är det lite olika roller i bandet? Sådär, liksom? Ja, det alltså, liksom, ja, alla faller ju in på sina egna olika roller. Liksom, vad det är man är bra på liksom, och sådär. Trummisar är väl inte egentligen bra på någonting. Gud, så de sätter man bakom trummorna. Schysst. Nej, men alla är olika. Ja, men det är det. Man har ju en flaggång gentemot varandra också. Så ja, man hamnar i vissa roller. Och som trummis då kanske man har mycket i huvudet, inte vet jag. Så man glömmer andra saker, till exempel. Medan jag då som bara spelar har fyra strängar att hålla reda på. Jag kan ju fokusera på andra saker. På andra saker, ja. Kanske. Och är du svårare sådär? Det brukar sångarna vara lite mer så här. Lite svår? Nej, det tror jag. Djup. Lite djup. Nej, jag är fruktansvärt ytlig egentligen. Jag är inte det. Vad skönt. Ja, kolla på det här. Alltså, vi handlar inte om så mycket djup egentligen. Så det är mer, du får vad du ser där helt enkelt. Så det här är What You See What You Get, Mamma Kim. Ja, jag tycker det kan man säga. Ja och nej, jag ska inte säga att vi saknar djup. Nej. Alltså, men det är rock'n'roll man sysslar med. Det är ju inte ja, precis. Vi ska ju inte förändra växthuseffekten och sådana grejer. Men sen är det liksom... Det här är ju en sida av myntet här. Allt ser jättefint polerat ut. Men sen, fan, vi är ju jävla as. Alltså. Vadå? Oj, det fick man inte säga. Jo, du får säga vad du vill, men vadå? Nej, men vi har ju vuxit upp som alla andra kids. Och liksom, vi vill börja spela hårdrock på en sån grej. Och sen har vi kört den linjen. Och det involverar ju väldigt mycket... saker som kanske inte är barntillåtna. Ja. Det här är väldigt producerat liksom, men alltså det han menar med två olika saker tror jag är att det här är ju en sak när man gör fotograferingar och liksom videos. Ja, det är jävligt mycket, det är jävligt mycket flash liksom. Och sen när vi åker ut och spelar liksom, då blir det ju en helt annan. Då blir det mycket råare allting, alltid liksom. Ja,
då det blir rock'n'roll. Ja. Precis. Men då så att man får två olika världar och liksom gotta sig lite. Men det som är bra tycker jag att det är mycket mer livespelande för banden, för att skivor är förstås inte säljer på sådant sätt. Och det är bra tror jag. Det är bra för rocken. Ja, rockare går ju vinnande ur det där hur som helst eftersom det alltid har gått ut på att spela live. Ja. Men det måste ju vara hur grym som helst att faktiskt ha ett band då liksom och bara få åka runt och lira och spela platta. Så det är ju mycket en dröm tror jag för skitmånga. Så jag tror inte det. Jo, nej, klart. Ja. Det var ju därför vi började. Alltså vi kunde ju knappt spela när vi började. Vi ville starta ett band. Ja. Vi ville inte spela musik. Det var inte det som var grejen. Utan vi ville ha ett band så att vi kunde få tjejer. Så vi kunde åka runt och festa istället för att jobba. Sådana grejer. Får ni grupper så sånt nu då? Ja, fan. Jo. Det är väl klart att det är enklare när man är ute och spelar såklart. Mm. Så det lönar sig att vara rockstjärna? Ja, det gör det absolut. Alltså annars hade vi ju inte... Nej, men alltså, vi startade... det kan du säga, du är tjej. Eller gillar man killar i band? Ja, det är klart man gör. Ja, jo. Så är det ju. Ja. Plus att man behöver inte vara ett skitstort band heller för att få tjejer. För liksom redan i början, första spelningarna. Det räcker med att man får den där halvtimmen på scen och vara... liksom centrum i lokalen en liten stund så räcker det liksom. Det är en ganska bra isbrytare helt enkelt. Mm. Jag vet, jag pratade med Ralf från Mustache, han sa det att det är inte så konstigt. Om man är en tjej i publiken och så ser man ett band, då har man liksom redan plockat fram lite alfahannar. Ja, visst, eller hur? Så att det är klart att det är en bra raggfaktor att stå där uppe. Och sen är det ju så himla bra samtalsämne. Vem som helst ska ju gå fram till en efteråt och bara, fan vad bra det var. Och sen är det igång ett samtal och då är det ju klart. Ja. Man går inte fram till vem som helst kanske. Nej. Har ni varit ute och spelat mycket runt om i Sverige? Ja, det har vi faktiskt. Vi har spelat från Luleå i norr till Lund i söder. Men vi vill ju såklart ut och spela så mycket som möjligt. Mm. Speciellt nu då när den här fantastiska skivan har kommit. Och... In the City. Mm. Varför blev det just det då? Är det bara för att låten heter så? Den ena? Ja. Eller fanns det en annan tanke? Nej, det kändes väl som att alltså, när den låten lades fram på bordet att det får bli liksom temalåten helt enkelt. Men vi kände ju att den låten var fruktansvärt bra också. Mm. Och vi tyckte att... Ja. Men han, Håkan från Renegade Five sa att Elias hade problem med myndigheterna. Jag skrev vad han skrev. Han sa att han har varusmuggling av utrotningshotade djur. Ja, du har inte hört den kanske. Nej. Jag har inte. Jag fick faktiskt reda på den i bilen på väg hit. Han hade beställt en krokodilplånbok från något ställe som han ville ha. Sen så fick han reda, så ringde de och sa, ja han fick det inte eller vad, så fick han kontakta sig runt och till slut så kom han väl fram till någon dam där som hade hans ärende då, som det var helt plötsligt. Ja, okej. Så var det att ja, han var misstänkt för varusmuggling av utrotningshotade djur. Ja, det är så jävla löjligt, så det finns inte. Men vad händer då? Är polisen efter honom sånt också? Eller vad? Nej, vi får se, men alltså det är inga 400 kronors böter där liksom. Det här men... kan väl uppgå till en 20 lockar lätt liksom. Nej. Men alltså... Men ni får en insamlingsspelning eller sånt där? Det är inte så att han har liksom... fraktat in en container med djurhudar eller det är ju faktiskt en jävla plånbok bara. Det är dummaste jag har hört, alltså det låter helt sjukt. Men så är det med myndigheter.